Ja, då var det dags. Hjärtligt välkomna till Historiska museet. Carina Hedman heter jag och är programansvarig här på Historiska museet. Jättekul att det är så många här för att lyssna på kvällens begivenhet personligt. Och vi har två moderatorer från Fri Tanke Förlag. Det är Christer Sturmark och Sara Larsson, och de kommer vidare och presentera deras gäster här ikväll. Men innan de får komma upp på scenen så tänker jag passa på att göra lite reklam för Historiska museet. Jag hoppas ni... Ja, det är den. Ja. Jag hoppas att ni har varit på Historiska museet och att ni kommer att komma hit kanske. För att varje torsdag så har vi såna här evenemang. Och torsdagar är också de kvällar när vi har öppet till 20.00. Och vi också har fri entré mellan 16 och 20.00. Och det är alltid någonting som pågår. Är det inte Fri Tanke Förlag som är här, så är det några andra. Här nere har jag lagt lite program. Och det är vårens program på Historiska museet. Så att innan ni går härifrån så... kan ni ta med ett par ex om ni vill. Hjärtligt välkomna och plats på scen, Christer och Sara. Tackar. Tackar. Tack ska ni ha för det. Ja, det här är ju ett samarrangemang mellan bokförlaget Fri Tanke och museet här. Och man kan väl säga att jag representerar egentligen två saker här. Dels som förläggare på Fri Tanke, vilket är vad jag sysslar med till vardags. Men jag är också ordförande i förbundet Humanisterna. Och det finns en koppling här emellan. Fri Tanke ger alltså ut litteratur i upplysningstraditionens anda, som vi så tjusigt uttrycker det på vår hemsida. Och det handlar om filosofi, vetenskap, religionskritik. Det som man normalt sett förknippar med upplysningen. Och som många av er vet så är det också vad förbundet Humanisterna har för agenda. Alltså att främja det sekulära samhället, både i Sverige men också, vilket naturligtvis är än mer angeläget, internationellt. Alltså att främja människans befrielse från religiöst förtryck i olika former. Och det kan vi väl möjligen beröra idag, huruvida det förekommer i Sverige eller inte, men jag tror att det är uppenbart för de flesta att det förekommer i många länder i alla fall. Alltså religiöst förtryck i olika former. Men tanken med den här kvällen är ju att diskutera vad det faktiskt innebär att ha en icke-religiös livsåskådning. Och innan jag presenterar våra gäster här i panelen så vill jag säga att Fri Tankes utgivning möttes ni av här vid ett bokbord. När ni kom in, tror jag. Vår allra senaste bok är en bok av vetenskapsteoretikern Birgitta Forsman om arvet från Darwin. Det är inte någon Darwin-biografi utan snarare en bok om hur Darwins tankar har påverkat vår syn på moral och vad det innebär att vara människa, så att säga. Och det finns en rad andra böcker där ute som ni kan kika på när ni går ut, om ni inte redan har kikat på den. Men den bok som vi har gett ut som på något sätt... i anledning till just det här seminariet. Det är en bok som heter Personligt, en lite större bok med fotografier och intervjuer med 24 olika fritänkare. Alltså boken heter Personligt, samtal med fritänkare. Det är intervjuer som de flesta har jag gjort. Några av dem har jag gjort tillsammans med Sara, och Sara är alltså bokens redaktör också. Du kan väl säga någonting om varför vi gjorde den här boken överhuvudtaget? Ja, det gör jag gärna. Därför att de personer som intervjuas i boken Personligt har ju oerhört varierande bakgrunder och kunskaper och kompetenser och livserfarenheter. Också olika ingångar till det här ämnet, får man väl säga. Men en viktig ambition med den här boken som vi ser det är att kunna föra ett samtal om existentiella frågor, om livsåskådning, tro och icke-tro, utanför en religiös kontext. Vi upplever att det har funnits en brist på fora för den här sortens samtal och diskussioner, helt enkelt. Och av historiska skäl så har ju teologin ett slags tolkningsföreträde när det gäller frågor om existens, liv och död, ont och gott och så vidare. Så att en mycket viktig ambition är helt enkelt att befria det samtalet från dess religiösa ramverk och se hur långt man då kan komma vidare som reflekterad, sekulär människa, humanist i vissa fall. Mm. Ungefär. Precis. Så.
Och tanken är alltså att ni ska få träffa 6 utav de 24 personer som är med i den här boken och som intervjuas i den här boken. Och jag vill därför hälsa välkomna i tur och ordning Sara Mohammed. Varsågod. Du har startat en organisation som heter Glöm aldrig Pela och Fadime, som kämpar mot hedersrelaterat våld i alla dess former. Och har också egna erfarenheter utav sådant under din uppväxt i Irak. Vi får säkert anledning att återkomma till det. Och jag vill hälsa välkommen PC Jerskild. Där sitter du, ja. Välkänd tror jag för alla. Författare, medicinetiker. Har varit verksam i statens medicinsketiska råd i många år. Och har där mött frågor av religiös karaktär. Alltså kopplingen mellan religiösa föreställningar och medicinsk etik. Och vi har Lena Andersson som kommer upp där. Dramatiker, författare av många tror jag känd som kvinnan som gjorde ett sommarprogram om Jesus för 3 år sedan. Sveriges Radios mest utskällda sommarprogram på 45 år. Vi har Åke Ortmark. Varsågod, där var Åke. Legendarisk journalist förstås, sanningssökare under lång tid i både, ja, i alla typer av media, publicistiska media. Vi har Kai Fölster, där är Kai, varsågod. Kai är socionom och socialpolitiker, har varit verksam i Tyskland en stor del av sitt liv, men också bott i Indien, Nigeria. Och en riktig kosmopolit får man säga. Också författare till en av de böcker som jag tror att ni såg här ute på bokbordet. Nämligen boken Miss Kay om en ung kvinnas märkliga resa på Suezkanalen när Kay var 19 år. Vi får säkert anledning att återkomma till det. Och så har vi Rickard Leri. Varsågod. Rickard, docent i neurologi. Alltså hjärnans mysterier har Rickard ägnat sig åt mycket. Och med speciell inriktning på människor som har råkat ut för svåra olyckor där hjärnan har skadats på ett eller annat sätt. Förlamning som konsekvens till exempel. Och det är ju onekligen en mycket svår existentiell situation att befinna sig i för en sådan patient. Så att Rickard har en del erfarenhet av hur man handskas med den typen av akuta kriser och där filosofi och naturligtvis livsåskådning spelar roll i ett sådant sammanhang. Ja, detta är ju förstås en intressant panel. Det finns otroligt mycket ingångsvinklar i ett sånt här samtal, men jag skulle vilja börja med en kort och enkel fråga, men som kanske har ett långt och komplicerat svar. Vi får väl se, nämligen vad var det som gjorde att ni landade i en livshållning som inte infattar någon personlig gud? Det är ju trots allt så att de flesta människor på jorden har en livsåskådning som innefattar idéer om gud eller gudar. Men det här är alltså personer som har landat i en livsåskådning som inte innehåller några gudsbegrepp. Och jag vill fråga, hur landade ni i den livshållningen helt enkelt? Någon gång i er ungdom eller under ert liv. Vem vill börja? Åke. Ja, jag tror att vi har en fråga om överlägsna bildning och intelligens. Förlåt Åke, är din mikrofon på undrar jag? Nej, det kanske inte är, då vill jag upprepa den repliken. Den måste du faktiskt upprepa. Ska vi se? Är den inte på? Ska vi be? Ska vi se här att vi får... Det ska sitta på on. Ja, nu är det bättre kanske, ja. Ja, nej. Upprepa Åke. Ja, då ska jag upprepa. Jag fick frågan vad beror det på att man blir ateist, att man blir skeptisk mot gudsföreställningar och mot religiösa föreställningar. Närmare munnen. Det går inte. Jag är inte så van vid mikrofoner, men ska försöka här. Är det bättre så? Ja. Ska jag göra så här istället? Ja, det kan jag göra. Ja.
Ja, varför blir man ateist eller agnostiker? Jag började med att skämta och säga att det skulle bero på någon slags tankeverksamhet och någon slags intellektuella övningar. Jag tror att i mitt fall så var det inte alls så, utan det var helt enkelt någon form av protest mot ett konventionellt samhälle. Och det var kanske det enklaste sättet att protestera på, det enklaste, det minst farliga, det minst riskabla, att bli ateist och republikan. Det var opassande i den miljö där jag växte upp. Och jag valde de vägarna i en slags ungdomlig protest. Sen, men där i ligger inte någon slags gudsbevis, angeläget om att betona. Jag kunde ju sen när jag började tänka efter och läsa en del konstatera att det var nog väldigt mycket som ligger i de åsikter jag hade kommit fram till mera spontant i den ungdomliga protesten. Jag läste Ingemar Hedenius och andra och blev mycket, mycket övertygad av att de företrädde någonting i de här frågorna som jag skulle vilja kalla, citat, sanning. Jag bollar vidare frågan. Jag vill gärna återkomma till det faktiskt, men jag bollar vidare frågan i alla fall nu till Sara. Varför har du landat i en icke-teistisk livshållning? Orsaken var att jag blev så skrämd av Gud. Jag blev tillsagt varenda minut av mitt liv att Gud är så farligt. Den skulle bränna mig och den skulle hänga mig och den skulle göra allt. Jag skulle ju rama in mitt liv, varenda sekund av mitt liv, utifrån Guds vilja. Man skulle andas för att Gud ville det. Man skulle ta steg, man skulle bete sig på ett visst sätt. Jag blev så mycket förtryck under religionens namn och under Guds viljan under min uppväxt. Så det blev ju någon dag som blev sista droppen. Att jag bestämde mig att jag vill inte ha den Gud som de skrämmer mig så mycket. Men när jag tänker tillbaka, jag tror inte att jag har trott på Gud. För det var ju så mycket besvärligt med Guds existens. Och det var så mycket besvärligt med att leva inom de normer och värderingar som allt som man gjorde mot mina personliga eller mänskliga rättigheter som flicka till exempel blev könsstympad när jag var 6 år. Då var det Gud som ville det. Jag blev tvungen att bära slöja och då var det kvinnorna skulle göra så för att det var Gud som bestämde så. Jag skulle bli nära till döden, jag skulle bli mördad av min egen bror. Det var ju den sista droppen att jag bestämde mig att de sa ju till mig att oavsett vad vi gör mot dig, vi vill ha ditt bästa. Och det är Gud som har bestämt att det ska vara på det sättet. Sara, då tänkte jag vill inte ha den Gud. Får jag fråga, innan jag bollar frågan vidare till övriga panelen, så vill jag säga både till Åke och Sara, om jag möjligen ska vara djävulens advokat lite grann, eller kanske Guds advokat i det här fallet snarare. Varken protest eller ilska på Gud är ju några goda skäl för att tro att Gud inte finns, så att säga. Alltså, det kan ju mycket väl vara så att man vill vara rebell, som i Åkes fall, eller man är arg på vad Gud säger, men Gud kan ju finnas i alla fall, så att säga. Så kan ni bara utveckla det? Det måste vara något mer som gör att ni faktiskt inte tror att Gud finns. Inte bara att ni inte vill att Gud finns. För mig var det inte vetenskapliga bevis från skolan eller något sånt. Det fanns inte någon Darwin, det fanns inte något annat än Gud och islam i skolan. Det fanns inte något mer, så jag kollade inte genom böcker eller fick inte ens läsa böcker för att kunna komma på det här att det finns inte något vetenskapligt bevis att Gud existerar. Jag kan inte bevisa att Gud inte finns, men de kunde inte bevisa att Gud inte finns, eller finns heller. För mig personligen var det faktiskt av det våld som jag gick igenom i min familj och i det systemet som jag kommer ifrån. Vi ska återkomma till det, men Åke, vad säger du? Kort tillägg. Ja, det började ju i mitt fall med en protest som jag försökte säga, men
Poängen är sedan att jag sökte mig till den litteratur som kunde ge mig så att säga ett intellektuellt stöd för den protesten, den emotionella protesten. Jag sökte mig till författare som Hedenius och Tingsten och Russell och andra, där jag fann så att säga en förnuftsmässigt baserad analys utav de här frågorna. Till exempel då Hedenius klassiska formulering om att man ska bara tro på sådant som det finns en förnuftig anledning att hålla för sant. Det är en fullständigt lysande formulering i all sin enkelhet. Den borde vara grundläggande för oss alla när vi närmar oss verkligheten och försöker ta ställning till den. Vad är sant och vad är osant? Vad finns det förnuftiga skäl att hålla för sant? Så det var alltså ett steg från protest och till studier. Jag förstår. Vi bollar frågan vidare kort till resten av panelen. Sen ska vi gå vidare. Kai, berätta. Hur landade du? Du var på en resa till Indien och det vet jag påverkade dig mycket filosofiskt. Ja, men själva frågan kom ju mycket tidigare. Jag växte inte alls upp i något guldfruktigt hem och det var aldrig något tal om det, utan där upplysningen spelar en stor roll. Framför allt att jag växte upp med en känsla eller ångest för dogmer. Det var ju under kriget som jag växte upp och det var ju verkligen en kamp för demokrati och värderingar, och det måste göras med sunt förnuft. Sen kom jag ju redan som 11-åring ut till Genève och mötte människor med olika religion. Men du växte upp i ett ateistiskt hem. Dina föräldrar var Gunnar och Alva Myrdal och de var ateister båda två, eller hur? Ja, de trodde inte på Gud, men det var inte heller det de satt och diskuterade hela tiden, för det var rätt självklart. Mm. Så jag fick gå i söndagsskolan tills jag själv tröttnade. Det är klart att vi hade små diskussioner. Det fanns ingenting som jag blev, inte heller bland, i min släkt liksom, som gjorde att jag mötte det här att nu är det Gud, förutom i skolan. Men skolan hade ju mycket konstiga saker ändå. Så att det... Och där hade jag blivit nästan lite mobbad. Men sen när jag kom ut och märkte att det finns väldigt många av mina kamrater och så som tillhörde alla möjliga olika religioner. Det var i Genève, vi hade kalvinisterna, katolikerna, vi hade de judiska flyktingarna, vi hade ateister. Och det bara bevisade för mig att det där är ju bara en fråga om vilka historier man tror på. Inte att det finns någon gud. Och när jag sen kom till Indien och den här resan till Indien, och fick mycket mer av, förresten i gymnasiet, jag gick gymnasiet i Frankrike, så läste vi ju Erasmus och Spinoza och Kant och sådana här. Vi diskuterade också olika gudsförklaringar eller åsikter. Så på ett väldigt, jag ska säga, rationellt sätt, upplysningsrationellt sätt. Och sen när jag kommer till Indien och på vägen till Indien och får höra alltså att man mycket tidigare, om det nu är Konfucius eller Buddha, och som går igenom i den indiska tänkare, att det inte alls är en fråga om Gud, och Buddha säger, nej men tro inte på en Gud, ni kommer aldrig hitta sanningen. Och det är faktiskt det som är det viktigaste, att leta efter sanningen för, och det är det som jag tror har blivit influerad av. Det är faktiskt de etiska lärorna, hur ska vi människor leva tillsammans, som är det viktiga. Och det kan vi aldrig hitta om vi tror på en dogm. Att vi tror på att det är någon, den guden eller den guden eller den guden, som skulle ta ansvar för oss. Vi kommer återkomma till det, tror jag. Jag vill bolla frågan vidare till PC. Du har ändå vuxit upp i ett mycket kristet hem, eller hur? Mm. Hur kommer det sig att du hamnade? Var det också en protest som är åkesfall från början? Jag måste bara kolla att den här funkar. Ja, lite misstänksam. Så där skulle jag säga. Kan man... Vänta, ska vi se. Ja. Så. Det blinkade nämligen en liten röd lampa här som... Ja, okej. Okay. Hör ni vad jag säger? Vänta, får jag göra om lite här? Ja, gör det. Jag tror sådär. Så, det är bättre. Ja, då kör vi då. Mm. Nej, hjälp. Nej, funkar det. Ja, vi börjar om. Jo, jag är uppvuxen i ett kristet hem. Min far var bibellärare och... Han kunde väl inte Bibeln utan till, men nästan. Han hade läst den många gånger och jag har kvar hans gamla Bibel som varje sida så finns det röda och gröna och svarta anteckningar och understrykningar. Och i hans värld så var det så att allt som står i Bibeln är sant. Det betyder att han var kreationist, alltså världen skapades för 6000 år sedan.
på 6 dagar och så vilade sig Gud den sjunde. Det var fullständigt självklart i mitt hem att det var på det viset. Så det var inte särskilt dramatiskt egentligen. Vi var kristna. Sen fanns det andra som inte var kristna. Det var lite synd om dem, för de skulle ju komma till helvetet. Men ja, så jag växte upp i det här, och sen när jag var kanske 13-14 år så där, så började jag undra om det här var sant. Och varför jag gjorde det vet jag egentligen inte. Jag tror inte att det var så mycket en intellektuell process som någon slags föräldrauppror faktiskt. Att jag ville gå min egen väg. Men, som åka alltså, från början? Ja. Mm. Och sen i gymnasiet så läste jag filosofi bland annat. Och då kom ju filosofin att bli mycket viktigare än kristendom. Jag tyckte inte att jag kunde tro på på kristendomens dogmer och så vidare. Och jag hade inte heller det som många religiösa människor beskriver, att de har en inre förvissning om att Gud finns och så vidare. Jag har inte det, va? Utan det här är ett intellektuellt beslut, kan man väl säga. Mm. Att jag tror att det är sagor och skrönor, det som andra anser vara religiösa sanningar. Mm. Rickard då, hur är ditt fall? Du har ändå en del erfarenheter inom släkten från förintelsen till exempel. Jo. Har det spelat in i din livssyn någonting? Ja, jag har ju, min familj är judisk, och jag har flera av mina släktingar har haft erfarenheter av den tiden, och jag har däremot sluppit särskilt negativa upplevelser i min barndom förknippade med religiositet, och nu är jag uppvuxen ganska sekulärt hem, kan man säga, trots allt. Så att jag har inte haft det som en del av någon ungdomsrevolt att liksom ifrågasätta det. Mm. Utan det har mer varit, först och främst så funderade jag också ett tag på det här med vad det finns för belägg egentligen. Alltså om nu Gud finns och har gett oss en hjärna, så borde den hjälpa oss på vägen att förstå Gud, tänker jag. Så vad finns det för belägg för och mot? Och då fann jag inte liksom tillräckligt med belägg för Gud. För det första. För det andra då, vilken eller vilka gudar? Vi har ju rätt många redan nu här, eller om det nu är varianter på samma gud som vi inte tror på, så att säga. Sen finns det ju ett flertal andra tänkbara gudomligheter. Så att det är ju inte bara den finns ju inte bara en gud att utgå ifrån och välja på, så att säga. Och det ställer till en del problem. Och även inom kristendom till exempel, och för den delen judendomen, så finns det ju väldigt olika synsätt. Och sen då, kanske för det tredje, så funderar på vad är, om man säger, religionens cash value. Så William James som pratar om cash value, det vill säga vad blir nedersta raden om man nu tror på det här och agerar i enlighet med sin religion. Ser världen bättre ut eller ser den sämre ut? Både på makronivå och på mikronivå. Och på mikronivå, det vill säga individuellt, så finner jag många patienter till exempel som utan tvekan kan bära sitt livsöde lättare till synes genom sin tro än de som inte har den. Så där finns det ett cash value, oavsett om det finns någon gud eller inte. Men på makronivå förefaller det som att väldigt mycket blodbad och blodspillan och bråk handlar om de här sannolikt fiktiva dogmerna, alltså, eller dogmerna är inte fiktiva med bakgrunden. Och summan av det hela är att jag har svårt att förstå att, låt oss säga så här, att om nu Gud finns, har jag väldigt svårt att se att han ska uttryckas på det sätt som det i regel uttrycks. Det förefaller mig förvånande om en gud skulle vilja att vi verkligen trodde på allt det där, inklusive det PC sa med 6 dagar och så vidare. Okej. Innan jag bollar över utfrågningen till Sara, så vill jag då avsluta med Lena. Och Lena, du är ju den enda, tror jag, i intervjuboken av alla 24 som uttryckligen säger jag vet att Gud inte finns. Jag blir alldeles darrig när jag hör det, för om jag skulle säga det i media så skulle jag bli avrättad. Men berätta, hur vet du det? Ja, vad det PC sa om att många troende har en inre förvissning om att Gud finns. Då har väl jag en inre förvissning då om att han inte finns, helt enkelt. Hur kom du fram till det då? Jag kom fram till det därför att det var helt orimligt, och det var väl relativt tidigt. Jag kommer från ett
ett religiöst likgiltigt hem. Men medan jag satt här och hörde, och när Åke började, så att jag tittade på de här lamporna som ser ut som Saturnus. Fantastiska lampor. Och så kom jag på någonting av någon anledning som jag inte har tänkt på 30 år. Och det var i Emil i Lönneberga, så hade de husförhör. Och pigan Lina blev förhörd. Och hon var ju lite dum då. Och så sa hon så här någonting att ja, de här krumelurerna man har i örat är ju konstiga. Och jag tror, jag vet inte om de var tecken på att Gud inte fanns, eller att det var eller att han fanns, för annars skulle de inte ha kunnat finnas. Och det var första gången jag såg de här krumelurerna i örat. De hade jag inte tänkt på tidigare, bara en sån sak. Och det där skulle man skratta åt då, kommer jag ihåg. Och på filmen så skrattade alla åt Lina för att hon var dum. Men jag tyckte redan då att det var väl intressant. Det var väl en bra reflektion. När krumelurerna i örat, antingen så är de ett tecken på att han har väldigt fingerfärdiga händer. Eller också så finns han inte. Och så har det fortsatt att jag har... Det man ska tycka är dumt och skratta åt har jag, fortsätter jag att tänka ofta, är ja, men det där är ju sant. För att vi skrattar ofta av konvention och för att vi har bestämt oss för något som är behagligt. Men Lina, hon ställde en fråga som hon verkligen undrar över, och det var ju ingen fel på den frågan. Så är mitt förhållningssätt. Sara. Ja, det är uppenbart att ni har många och olika ingångar till den här frågan. För vissa av er så har det varit närmast ett tomrum, verkar det som, i er uppväxt. Alltså en frånvaro av frågan om Gud snarast. Och för Sara framförallt så har det uppenbarligen varit tvång och förtryck. Och jag tycker att din livshistoria visar oerhört väl hur ett ateistiskt ställningstagande kan bli en befrielse. Men frågan är ju också om någonting kan gå förlorat när man, så att säga, säger upp bekantskapen med Gud eller kommer fram till att man inte kan tro på ett traditionellt sätt. Och där vill jag gärna knyta an till det Rickard talar om i mötet med dina patienter på den här mikronivån. Hur en livsåskådning faktiskt kan göra stor skillnad. Du beskriver det i boken personligt också. Vill du utveckla vad du upplever att tron betyder för dina patienter i den här väldigt svåra livssituationen där många av dem befinner sig? Ja, alltså det jag kan nämna att det är ju då, jag jobbar sedan ett rätt stort antal år med personer, huvudsakligen unga människor, som antingen har drabbats av permanenta förlamningsskador på grund av trafikolyckor till exempel, eller också unga människor som har drabbats av en neurologisk sjukdom som kallas för MS, då, multipel skleros. I bägge fallen så innebär det här ju en ganska tuff tid, oavsett om det är efter skada eller efter diagnos. Och det man kan konstatera i den kliniska vardagen är att det är väldigt sällan som i alla fall så att säga svenskar eller infödda svenskar relaterar till Gud överhuvudtaget i en sån situation. Medan det är vanligare bland personer med invandrarbakgrund. Och i enstaka fall finns det ju även naturligtvis svenskar som fortfarande är kristna i någon mera stark bemärkelse. Och tveklöst i många fall har nytta av det. Hur märks detta konkret? Ja, att man har en större förtröstan till att det finns någon mening med det här. Det är inte ovanligt. Tyvärr finns det ju också en baksida av det där, och det är ju de fall där man letar efter vad man har gjort för fel för att i så fall har blivit drabbad av det här. Det vill säga att man ser att det kan finnas en skuld bakom det här. Och det är ju, tar ju en stund att vaska fram, men det förekommer också. Så att det jag har tänkt mycket på när det gäller ert arbete, när det gäller upplysning och humanism och så vidare, är ju att det finns nog ett behov hos de flesta människor av någon form av livsåskådning trots allt. Alltså ett sätt att få den hela stora bilden att hänga ihop. Och en del får det att hänga ihop med hjälp av Gud, och en del kan nog få den att hänga ihop utan Gud. Men att kunna erbjuda någonting annat tror jag också är bra, och inte bara så att säga peka på de negativa sidorna av religion.
Det här kan vi fördjupa mycket. Åke ville ha replik på det. Ja, jag är kanske lite förbryllad av det resonemanget. I varje fall i den meningen att jag kanske skulle behöva fråga vad det innebär. Innebär det att du i vissa fall som terapi skulle rekommendera en dos religion? Nej. Däremot så tror jag att det finns existentiella frågor som aktualiseras när man blir sjuk eller skadad. Och om man inte har en tro så har man ingenting ofta. Och det var ju det som var frågan på mikronivå. Så tror jag att religionen i vissa fall har ett cash value i den bemärkelsen att man kan så att säga stå ut bättre. Men jag ser också att det finns ett stort behov av ett humanistiskt alternativ att förstå det här på. Lena hade jag faktiskt tänkt ge replik till här, för att du har ju som författare och dramatiker intresserat dig mycket för det religiösa psyket, kan man säga, och så att säga försökt se tron inifrån, trots att du är en mycket övertygad ateist. Vad leder det dig till för slutsats i den här frågan? Går någonting förlorat utan Gud? Ja, alltså jag kan hålla med Rickard. Han säger att det säkert för den som är troende kan vara en tröst och en då i när man drabbas av någonting, att man kan se det som att det var meningen och att då försonas med det. Men jag förstår inte idén om att man ska se att vi alla ska ha en åskådning som hänger ihop ifall det inte hänger ihop. Jag tycker inte vi ska sätta ihop någonting som inte sitter ihop. Utan är det så att det inte hänger ihop, så hänger det inte ihop. Och då är det det vi får leva med, och det är mycket smärtsamt. Att det är ångest och tomt och i någon mening meningslöst. Det är den mening man skapar av det. Och man kommer inte att leva efter att man är död och så vidare. Det är plågsamt. Och det finns ingen mening med att just jag blev förlamad eller inte blev lycklig eller vad det nu kan vara. Jag tror att alltså det beror på lite vad man har för inställning till livet, om man är en krass eller inte. Men jag tror att livslögner kan vara oerhört välbehövliga. Det tycker jag Torgny Lindgren oerhört övertygande har visat i Dorés bibel. Det är den bästa bok jag har läst om livslögnens starka betydelse. Men själv vill jag helst inte, ja, vill jag få hjälp att bli av med mina, om jag har dem. För att jag tycker att sanningen är väldigt intressant och det enda som är egentligen, ja, det är väl någon slags riktning då för mig då, i alla fall. Hållning. Det är en spännande fråga om det är sanning till varje pris som ska gälla. Vi kan säkert fördjupa den också, men Sara ville ha en replik på det. Jag tänkte också att rekommendera antidepressiva dos istället för ett religiondos. Men jag kan ju känna igen det faktiskt. När jag förlorade min mamma, jag var nere i Irak i december, gick bort min mamma. Så jag upplevde ju så att det var ju som en riktig kur för dem, att de trodde på Gud och det var Gud som hade bestämt när hon skulle födas och när hon skulle dö. Så det var mycket lättnad för dem. Och det är ju så, när man hamnar i kris i livet, då tröstar man sig med Gud och med något att tro på. Och det kände jag igen. Det var ju jobbigare för mig än för de andra. För jag skulle ju, för mig skulle det handla om när jag gick till graven, bekräfta och se, uppleva det här att hon är borta och hon finns inte längre och så. Tänker jag på de fina minnen med henne och så. Men för de andra var det helt annorlunda. De njöt av när de rabblade ett par vers av Koranen där vid graven, eller när folk kom och beklaga sörjan. Så, och då blev jag faktiskt erbjuden till religiös då. De passade på även kunna påverka mig. Men jag sa att jag vill hellre ha antidepressiva dos istället för religiös då. Kai. Ja, först vill jag säga att när vi säger att några tror på någonting, då måste vi säga att vi talar om de som har en religiös tro.
För att även de som är sekulära åtminstone, ja det är klart jag tror på saker. Och jag tror på, om det är nu framtiden eller att mina barn, barn ska få det bra, alltså om jag låg nu i en situation där det verkligen gick mot slutet. Eller att det faktiskt finns något gott hos människorna eller att läkarna vill mitt bästa. Alltså jag tycker vi ska säga att det är religiös tro vi talar om. Jag vill inte ge de religiösa den här gåvan att när vi talar om tro alltid talar om deras tro. Utan vi tror ju förstås också på många saker. Och sen måste jag säga att på den här mikronivån där människorna verkligen har den här religiösa tron och att jag har talat om att det hjälper dem så mycket. Men jag har också förstått, och jag har förstått i Tyskland där väldigt många har upplevt katastrofer. De blir också förtvivlade och arga på den där guden de tror på. Hur kan den där guden? Eller sådana som ligger och kanske ser att livet slutar. Det är inte bara en tröst. De kanske har väldigt existentiella samtal med detta väsen som de trott ska hjälpa dem. Så att jag vill inte alls se det som bara antingen eller. Och att vi som inte har en tro på ett högre väsen som bestämmer. Vi har ju mycket annat som vi tror på och vi vill förstås veta sanningen. Och jag tror också att vi är redo på att det här är ett eget ansvar och nu har det här kommit. Och nu måste jag göra det bästa utav den situation jag befinner mig i. Eller kanske dimmar jag bort, men i alla fall så länge jag har ett medvetande. Ja. Så. Kaj, du gör ju en viktig distinktion. Det här begreppet tro på svenska är ju tyvärr väldigt mångtydigt. Alltså, man, i någon mening tror vi ju på väldigt massa saker. Vi tror att det ska bli snö imorgon eller att det inte ska bli snö imorgon och så vidare. Och ganska ofta så möts vi icke-religiösa med åsikterna att ja, men ni, ateism är ju också en tro, i bemärkelsen religiös tro, hör man ju ibland argument. Och det var någon som sa till mig om dagen att det är ungefär som att säga att inte spela fotboll är också en sport. Och det är faktiskt ganska bra att göra. Men så det är en väldigt viktig poäng det där. Men jag skulle vilja gå till PC som ju, nu när vi talar om medicinska frågor och medicinska trauman. Du har jobbat som läkare i många år och jobbat med medicinsk etik. Vad är din uppfattning om religionens roll för människor som befinner sig i akut, så att säga, medicinsk kris på gott och ont? Ja, jag kanske kan backa lite och prata om, ja, okej då, med det här med att det kan finnas något bra med religionen. Om jag kan få ta två exempel ur familjelivet, så att säga. Jag berättade att min far var bibellärare och han trodde på Bibelns bokstav, kan man säga. När han var 80 år så fick han sin första hjärtinfarkt och kom in på hjärtintensiven på Södersjukhuset. Och samma dag som han kom in så fick jag reda på att ett av hans barnbarn hade begått självmord. Och det var, då tyckte man att jag som var läkare skulle gå in till honom som just hade fått en hjärtinfarkt och tala om det här. Och jag pratade då med hjärtläkarna om vad de trodde, hur han skulle reagera och så. Det fanns ju, tänkte jag mig, en risk i det här. Ja, nej, men de tyckte att jag skulle säga som det var. Så jag gick in och sa far och så vidare. Nu har det här hänt och så är det. Och han blev naturligtvis väldigt tagen. Och sen satt vi en stund och sen sa han, ja, sa han, du ska veta att jag har min tro. Och med det menade han att han kunde då förmodligen se någon slags förklaring till det här hemska som hade hänt. Därför att han hade en världsbild som hängde ihop. Och det är det som jag tycker att då religion, det är en stor fördel med religioner, att de kan leverera världsbilder som hänger ihop. Jag har ingen egen världsbild som hänger ihop, det kan jag inte säga. Men hans världsbild hängde ihop. Nåväl, ett tag senare så det var strax innan han fick sin andra infarkt och dog, så var jag hos honom och vi pratade då om, han ville gärna prata om viktiga saker. Det var liksom inte han tog sin religion på allvar. Och då sa han, så han förstod då att hans liv inte skulle hålla på så länge till. Så han sa till mig så här, hörru, vet du vad min största sorg är? Nej, sa jag. Jo, det är att du och jag inte ska ses i livet efter detta. Och då blev jag blev tagen av det där. Va? Jag tänkte så här att jag kunde väl ha bjudit på det då.
sagt att ja, jag tror på Jesus och vi ses igen. Men sen så då blev jag faktiskt arg alltså, efter ett tag. Det visade jag inte, men när jag gick därifrån så tänkte jag, för vad var det han sa? Han sa att han kommer till himlen och jag kommer till helvetet. Och det är därför som vi inte kan ses. Men för mig är han ändå exempel på en människa som levde i sin religion och som trodde så fast på den. Så att det var att han därigenom alltså fick, även om jag tycker att det var en falsk världsbild, så var den hel fungerande, för honom fungerande världsbild. Jag vill fråga Rickard en sak på detta tema också. En föreställning inom religioner är ju, en vanlig föreställning är ju att livet är heligt i någon mening. Och du ger ett exempel på i intervjun i boken på när det faktiskt inte är någon bra idé att säga att livet är heligt när du möter patienter som kanske har brutit nacken och är förlamade från nacken neråt i unga år. Kan du utveckla det lite grann? För det kan ju låta paradoxalt. Utgångspunkten är ju alltid att man ska rädda liv till varje pris och att man ska bevara liv till varje pris. Och i de flesta fall så är det på något sätt ganska, i många fall ska jag säga, det är ganska självklart i den praktiska vardagen. Men sen kan det då komma och är väldigt provocerande egentligen också för oss som jobbar med rehabilitering av svåra skador. Personer som med en fas hävdar och ofta underbyggt och genomtänkt att det är enstaka, alltså att de inte vill leva längre. Anser inte att livet längre har något värde för dem alltså. Och där vi diskuterade det i boken och då menade jag eller framförde jag att jag tycker att det inte bara är fel utan också oetiskt att inte lyssna på den personen. Att liksom dogmatiskt som behandlande läkare säger att du får lite antidepressiva eller vad man nu säger, eller så ska du inte tänka, eller du har fel, eller jag vet inte vad man skulle hitta på. Utan tvärtom tycker jag att det är en inställning som man måste kunna tillåta. Man måste åtminstone kunna tillåta att den diskuteras. Tas på allvar, så att säga. För när allt kommer omkring så har... Det finns ju undantag från den regeln när personer förlorar möjligheten att ta vård om sig själva. Men i de här fallen är det inte så, utan det är personer som har full beslutskompetens och som kan, menar jag, har rätt att kräva att bli respekterade för detta. Får jag bara förtydliga lite? Jag tolkar det som att om du skulle säga till den patienten till varje pris i livet värt att försvara, då förlorar du trovärdighet som diskussionspartner. Men om du säger att det kan finnas situationer när det faktiskt inte är värt att leva vidare, låt oss ta reda på hur det är just i ditt fall. Exakt så. Det är det stora du menar. Ja. Då kan patienten resonera sig fram till att det kan finnas någonting att leva vidare för, trots allt. Är det så? Ja, för jag menar att i princip är det en förutfattad mening och en kränkning att visar vi en annan medmänniska som befinner sig i en situation som man svårligen ens kan föreställa sig av att inte kunna göra någonting själv. Att i den situationen kategoriskt avvisa en sån persons uttalade önskan att sluta leva. Så det menar jag precis att det är uttryck för en slags rädsla som inte är bra. Ja, att den rädslan har kommit att existera i vårt samhälle och påverka så mycket lagar och regler. Det sammanhänger väl just med att religionen är en sån maktfaktor i vårt samhälle. Eller hur? Den påverkar en hel del beslut som har att göra till exempel med dödshjälp. Så är det väl, Rickard? Ja. Så vi kan alltså inte säga att vi lever i ett sekulariserat samhälle i det här väsentliga avseendet. För här styrs vi mycket av religiösa föreställningar som, och det är min tes, sannolikt ökar lidandet. Här bryter jag in lite grann för att nu lyfter Åke diskussionen till den makronivå som Rickard tidigare nämnde. Du har ju sagt, Åke, ganska radikalt att vi är offer för ett religiöst förtryck. Och då syftar du inte bara på världens befolkning eller på det globala perspektivet, du menar faktiskt det sekulära Sverige. Det förment sekulära Sverige kanske. Kan du, och det är det här jag upplever att du nu kommer in på lite grann. Kan du utveckla på vilket sätt vi är offer för religiöst förtryck? Ja, det exempel jag var inne på här är väl kanske trots allt det bästa. Jag tycker att vi har misslyckats, vi människor, med att lösa en del av de viktiga problem som sammanhänger med åldrandet och döendet. Vi låter
många, många människor lida av smärtor som är praktiskt taget outhärdliga. Just därför att vi har föreställningen att livet är något heligt. För mig är livet inte något heligt. Vad som är heligt för mig, och jag använder gärna ordet heligt där, det är friheten från fysiskt och psykiskt lidande. När jag träffar en människa i cancervården till exempel, vilket jag har gjort, som inte får adekvat smärtlindring, så frågar jag läkarna, vad beror det på? De säger, ja, vi har inte resurser. Och sen säger andra läkare att det finns fortfarande föreställningar om att det är i någon mening fel att minska lidandet. Man ska lida. Det hör till livet. Det är en väsentlig del av livet. Det är en väsentlig upplevelse. Någonstans, de formulerade sällan exakt så, men någonstans finns den föreställningen som påverkar alltså behandlingen av människor i livets slutskede. Jag tycker att det är en stor politisk uppgift att ta sig an de problem som sammanhänger med vården i livets slutskede. Av något märkligt skäl har jag blivit mer och mer intresserad just av den problematiken också. Det vore intressant att höra PC:s kommentar till det, som ju verkligen har jobbat med medicinsk etik. Alltså, är det så att vi lever under ett religiöst förtryck i Sverige när det gäller medicinska frågor? Ja, ja och nej. Alltså man måste, det finns ju en rad argument mot dödshjälp som inte är av religiös natur. Det tror jag man måste erkänna. Men det är också så att många människor som ställs inför den här frågan, för det första så ryggar de naturligtvis. De vill inte bara talas om det eller ta i den. Men många har med sig en slags ett väldigt avståndstagande från att man kan diskutera att livet kanske inte alltid är värt att fortsätta. Sen på det så finns det då de här religiösa föreställningarna som att vi är människor skapade till Guds avbild och annat sånt. Va? Som ju har en mycket större kraft i det här samhället än vad som är riktigt befogat. Va? Därför att svenska folket är inte riktigt så religiöst som deras tankar kommer till uttryck i såna här situationer. På något sätt så blir man baklänges religiös när man ställs inför en del såna här medicinska problem. Där man reagerar med ryggmärgen på något konstigt sätt. Va? Och då får man försöka resonera sig igenom det. Och det här gäller då inte bara dödshjälp, utan det gäller ju en rad av de här svåra medicinsk-etiska frågorna som aborter och fosterdiagnostik och genteknik och vad det råkar vara för någonting. Att de religiösa föreställningarna ligger så att säga som någon filt under alltihopa. För du har sagt någon gång att bristen på organ i Sverige beror delvis i alla fall på... Ja. Utveckla gärna det. Jo, därför att alltså, det är så här då att vi har en lagstiftning i Sverige som visserligen har ändrats genom åren, men numera är det så att om man inte har sagt nej och anmält sitt nej till Socialstyrelsen eller skrivit upp det på ett kort eller talat om för sina nära anhöriga att jag vill absolut inte att mina organ ska doneras när jag är död. Och eftersom då 80% av befolkningen är positiva till organdonation så har man då ändå en smitparagraf kan man säga i den här lagen som gör att de anhöriga kan säga att vi tror att vår kära här som just nu som är hjärndöd, vi tror inte att han skulle ha velat donera sina organ, men om man liksom inga, det finns ingen påtaglighet i det här, man kan inte heller hålla på och säga vad har ni för bevis för det och sådär, utan det finns alltså en motvilja mot den här typen av ställningstagande. Och jag tycker att lagen skulle ändras på två sätt. Va? Dels nu har vi ett register dit man kan anmäla sig ja eller nej till organdonation. Och det registret omfattar ungefär, det växlar lite grann, 1,5 miljon människor. Sverige har 9 miljoner invånare. Det gör ju att de allra flesta finns inte i det här registret. Ett antal har kanske ett sånt här kort i plånboken. Men det är naturligtvis inte alla människor som har det. Och det gör då att de allra flesta människor vet man inte
om de är positiva eller negativa. Och jag tycker man skulle ha en annan ordning. Det vill säga att man bara anmäler sitt nej till Socialstyrelsen och resten får antas vara positiva. För då har man ett klart nej och det går att se på deras datorer och vad det är för någonting. Här finns ett nej, då får vi absolut inte ta något organ från den här personen. För vi måste vi respektera att människor inte vill donera. Men jag tycker inte man behöver hålla på med det här med ja och nej och den här typen av smitparagrafer. Att det vore mycket bättre om man hade ett register, ett nej-register. Mm. Alltså, och i princip kan inte anhöriga då förhindra? Nej, därför att anhöriga, jag tror att anhöriga gör det därför att de vet inte riktigt. Va? Men då är det lättare att säga nej än att säga ja. Och är detta ett rent problem? Alltså, ja, det vet man att det går, jag har inte siffrorna i huvudet. Alltså, men det kan man se hur många organ som går till spillo på grund av den här ordningen. Mm. Lena viftade förut, tror jag. Vill Åke också komma in efter Lena? Efter en kort fråga till. Mm. Jag tar den först om det. Ja, den korta frågan gäller bara följande. Är det inte så att du skrev i medicinska memoarer, alltså din självbiografi, att kristdemokratiska kretsar har ett orimligt inflytande på regelsystemet i de här sammanhangen? Jo, det var det som... Alltså, dels, av två skäl. Va? Dels därför att de sitter med i olika nämnder och sånt där. Va? Men sen är det ju faktiskt så att vi har ju vadå, två sjukvårdsministrar i det här landet, bägge kristdemokrater. Och när Statens medicinska råd för några månader sedan kom med ett papper om det här med att man eventuellt skulle kunna slippa att leva om livet inte så att säga var värt att leva. Då vad Hägglund gjorde var att han stoppade det pappret direkt i byrålådan. Alltså det blev ingen diskussion inom regeringen på detta för mig väldigt viktiga papper. Och det är ett exempel på hur man, ett litet parti alltså, kan sätta stopp för den här typen av diskussioner. Rent konkret. Va? Sen så finns hela den här svårfångade kristna atmosfären kring de här frågorna. Jag ska ge ordet till Lena. Jag vill säga att ni får hemskt gärna ställa frågor till varandra som ni delvis har börjat göra. Men det är bara släpp, let it out. Lena. Ja, här skulle jag vilja anmäla lite avvikande åsikt då mot vad Åke och kanske också PC sa. Inte vad gäller organdonation men vad gäller lidandet. Jag tror inte att det är egentligen... Ja, det är klart vi är präglade av kristendomen som ju utgår. Den enda religion som kanske utgår från lidandet. Jesu lidande är ju stora, det som utgör kristendomens grund. Och det är klart att det har påverkat oss genom årtusendena här, århundradena i Sverige. Men egentligen tror jag att det ni kallar för att det smyger sig in religiöst tänkande i de här medicinetiska frågorna egentligen, undrar om det är religiöst så mycket som en slags känslomässig det skulle finnas även om det inte fanns någon religion, de invändningarna. Alltså det är en känslomässig invändning som kanske är irrationell men som är instinktiv på något sätt. Och lidande i när man ligger och har fruktansvärda smärtor är en sak. Det är klart att det spelar ingen roll om man blir morfinist om man ändå ska dö. Det tycker jag verkligen man ska, och det gör man väl i sjukvården idag. Man ger ju så mycket smärtlindring som möjligt vad jag förstår. Men att ha som, där kan jag hålla med vissa kristna som tycker att hantera lidande i livet är inte helt fel. Alltså att det går inte att leva utan att må dåligt ibland och att faktiskt lida. För då lever man som en gråsten. Och att ha ett språk för det, ett känslomässigt förhållningssätt till att det kommer att bli lidande, att det är en del av livet. Jag tycker inte det är fel. Jag tror att man behöver inte ta med sig Jesus, men där tror jag man kan faktiskt lära sig någonting av det förhållningssättet. Mm. Och också det språket som de har utvecklat under lång tid. Jag tror inte man ska till varje pris undvika lidande i livet när man är frisk. För att då undviker man också det som en massa saker som man kan uppnå genom att chansa lite på att det kanske kan bli bra också. Om man tar ut svängarna lite.
Jag ska snart släppa in Kai, men jag vill ge Åke och PC chans till kort replik här i alla fall. Åke är först då. Ja, jag råkade ut för ett visst lidande när jag lyssnade på Lena nu. Därför att jag får en känsla utav att okunnigheten om tillståndet för människor i Sverige idag när det gäller vården i livets slutskede är fantastiskt stor. Okunnigheten alltså. Det finns en mycket berömd åldringsforskare, mycket känd åldringsforskare i Sverige som heter Barbara Beck-Friis. Hon konstaterade nyligen i en, vad tror jag att det var, en debattartikel i Dagens Nyheter att 10% av patienterna i livets slutskede i cancervården får en adekvat smärtlindring. 10%. Då kan man inte säga, Lena, att tillståndet är rätt hyggligt i Sverige. Nej, jag trodde bara att det var den gängse åsikten att man ska ge smärtlindring. Det var det jag sa. Ja, men, det har jag fått upp. Ja, om det är den gängse åsikten så blir det inte den gängse Nej, men jag talade bara om åsikten och inställningen. Inte om hur det är. Nej, men du fick du möta verkligheten. Ja, enligt hennes forskning, ja. Jag har fått uppfattningen att det är inställningen idag, att det inte är Kristi lidande man ska efterlikna. Men Lena, du talar väl om så att säga, lidande för en frisk människa? Ja, jag talar om det. Det kan vara utvecklande att gå igenom hjärtesorg, alltså den typen av saker. Men jag tror att vad Åke och PC talar om är ju lidande i medicinsk mening. Ja, absolut, men jag vidgade det. Åke talade om lidande tidigare och då fångade jag upp det. Jag tyckte att det var väldigt väsentligt, om jag får säga det, att ta upp just de här sakerna. Eftersom jag tror att våra attityder inom sjukvården och hälsovården i de här sammanhangen sammanhänger med religiösa föreställningar och religiös kulturkrets. Det är min gissning att det förhåller sig så. Jag tycker jag får stöd för den gissningen när jag läser till exempel vad PC Gärdskild och andra har skrivit. Och vad Barbro Beck-Friis och andra säger. PC en replik och sen Kai och sen Rickard. Ja, alltså jag tror att det i så fall är väldigt ovanligt att sjukvårdspersonal numera skulle neka smärtlindring av någon slags religiösa skäl. Det finns ju, det betyder inte att inte de här föreställningarna finns. Va? Men jag tror att inte att de har någon större betydelse i själva yrkesutövningen inom vården. Däremot så finns det en stor okunnighet hur man ska använda de olika smärtlindringar och annat att underlätta döendet. Det gör det. Det behövs mer utbildning och mer hospice och så vidare. Och man brukar ju säga att mellan 10-5% av de som ska dö till exempel i cancer, där brukar man inte klara av smärtlindringen. Även om man använder hela arsenalen så att säga. Så här finns det ett lidande. Sen finns det då också ett lidande därför att människor dör ju inte, alla dör inte på hospice eller på avdelningar som så att säga inställda på döende, utan man dör på lite olika ställen eller hemma eller så. Va? Och där finns säkert en stor försummelse av vården i livets slutskede som skulle kunna bli väldigt mycket bättre. Och jag håller med Åke om att det behövs väldigt mycket mer resurser just till det här, och att det är en skandal att i prioriteringsutredningen som kom för 12 år sedan eller något sånt där, så säger man att just vård i livets slutskede ska vara högprioriterat. Men jag vill påstå att det är det inte. Det har inte slagit igenom som politikerna själva har sagt att det skulle göra. Mm. Kai ville säga något. Ja, först vill jag bara säga en liten chockterapi till det här med organdonation, eftersom det i Sverige faktiskt är det lägsta frivilligheten för organdonation. Varför gör man inte ett register på de som inte vill att deras käraste anhöriga ska få ett organ, om det råkar sig så? Då skulle man ju få antagligen upp diskussionen väldigt mycket. För de här som inte vill själva ge sina organ, de vill ju absolut att deras kära ska få organ när de råkar ut på något olika. Får bara PC kommentera kort, det så kort får du replik, tillbaka. Jag glömde säga att det här nej-registret skulle vara att om man säger nej till att donera, så har man samtidigt sagt nej till att ta emot organ. Ja. Det tycker jag är det enda rättvisa. Ja, just det. Okay. Sen det här med lidande och den kristliga. Jag tror också att det är väldigt mycket gammal religiös som spelar en roll. Annars skulle ju inte heller KD vara så, de som verkligen för upp det politiskt, att vi inte ska ha rätt till att ta eget ansvar när alltså för det här i slutskedet kunna
helt enkelt säga adjö när vi vill. Men det är också andra, och där tänker jag på min tyska diskussion, där det förstås blandas med hela denna hemska kollektiva minne av eutanasi, vilket man ju inte har i Sverige. Men där har det getts, alltså är det inte alls bara de kristna, utan det är också andra stora grupper. Men där diskussionen går väldigt, väldigt vill till, och man öppnar sig mer och mer för möjligheten för att den inte ska göra det felet som jag tycker att Lena också gör. Vi som förespråkar en sån möjlighet vill ju ha det för oss, inte för alla. Och då vill vi att de som tycker att lidande i livets slutskede har ett extra... Men jag talar inte om det. Nej, men det är ju frågan om man ska starta en utredning, om man ska komma vidare på lagförslagen. Det är ju det som, det är något stopp där. Och det är ju den känslan jag har, att vi måste väl kunna få ha möjligheten att ta ett eget ansvar i livets slutskede innan vi går in i en omöjlighet, i omedvetande. Och där måste ju då lagarna kunna ändras. Inte för alla andra som inte vill. Mm. Jag måste få svara på det här, för det här blir ju jättekonstigt. Jag sa ju att det inte handlade om livets slutskede när jag talade om det här. Men nu kan jag tala om eutanasin, ja. Alltså aktiv dödshjälp. Ja, men hon sa att jag gör ett felslut. Alltså jag talade inte om livets slut. Jag menar lidandet. Absolut inte. Jag talar ju inte om när man är sjuk. Jag talar om att existentiella lidandet, att livet inte kan vara enkelt och happy hela tiden. Liksom. Och jag måste ge till replik. Alltså, för att det får inte bli heller ett förnuftsraseri där man, som till exempel de här kistorna som slog sönder i Uppdrag granskning. Det är alltid kyrkan som får besvara på såna frågor, och de slog sönder av någon slags rationella skäl, för det var lättare att få ner dem i jorden eller lättare att täcka över eller vad sjutton det var. Och jag säger bara att känslomässigt, det finns någonting känslomässigt, och känslor är lätt att förakta, men man känner att det är fel att slå sönder dessa kistor, även om det är jätteförnuftigt för byggjobbarna och, eller vad heter det, de här jobbarna som jobbar, kyrkogårdsjobbarna. Och det är alltid en kyrkorepresentant som får svara på det, och på så sätt så förstärker de sitt monopol på etik. Och jag kan inte ge rationella skäl annat än att man ska inte ta sönder saker. Men det är fel. Det känns att det är fel. Och att man vill inte kasta ner någon i en sopsäck som är död och kasta dem i en grop. Liksom. Får jag ge en kort replik till Sara och sen Rickard? Sen ska vi switcha ämne lite, tror jag. Men både Sara och Rickard är bättre att säga någonting om detta. Jag tänkte bara säga att jag är för aktiv dödshjälp. Och för att bekräfta det som PC och Åke säger, blir det lite tröst också att... I islamstyrda länder, där finns inte alls diskussion om aktiv dödshjälp. Däremot finns tvärtom, det är ju det som jag försöker bekräfta, det religiösa attityd inom vården. Att vissa religiösa grupper hindrar även sjuka människor att gå till vården, gå till sjukhuset. Att de går till imamen, och imamen skriver några vers av Koranen. Och det är ju helt affärskarriär också med det. Att man hindrar dem att söka vård, för det är Gud som har bestämt, och det är religion eller Gud som ska hjälpa personen. Det finns ju massor med fall. Så många diagnoser som görs idag, det fanns inte tidigare. Att han gick bort för att Gud ville det. Nu finns det mera diagnos på olika sjukdomar. Rickard, kort replik. Ja, jag tänker hela tiden så här, att en del av kärnan i det här när det gäller det här med religion och inte religion är att det är ovedersägligen så att de allra flesta människor, oavsett vilken färg eller geografisk belägenhet de befinner sig i, har ett behov av att känna mening med sitt liv, att känna ett sammanhang, att känna att deras liv betyder något. Alla människor drabbas av lidanden och förluster och så vidare. Och på något sätt så är det väl också en generell plikt och också ett uppdrag för varje människa att försöka minska det här för både sig själv och för sin omgivning. Och då har ju religionen, som sagt, i många fall tagit patent på detta. Och där jag då menar att det är snarast det man ska rikta in sig på,
det måste finnas ett sekulärt alternativ, och det måste också finnas en krav på även religiösa utövare att rannsaka vad de pysslar med, apropå det som Sara och andra säger. Det vill säga att det måste finnas en gräns för hur illa man får bete sig även om man är religiös, så att säga. Mm. Det är det på något sätt. Att det är inte rimligt att det hela tiden de som är agnostiker eller ateister som ska ta ansvar för och skyllas för att vara omoraliska eller amoraliska. Det tycker jag inte är en vettig diskussion. Ja, okej. Det här leder oss faktiskt lite grann vidare till nästa tema. Jag hade tänkt fråga er om hur ni ser på religionsdebatten i media. Det är ju lätt att uppleva att debatten och samtalet är ganska infekterade, att det är kontroversiellt, det är känsliga frågor. Det kan vara till och med svårt att det är tveksamt om det verkligen råder yttrandefrihet för ateister, skulle jag möjligen säga, men det är mer en personlig reflektion. Jag vill rikta mig framförallt till Lena som har erfarenhet av den här debatten som skribent, och Åke som också har det, men även till Sara, för att du möter ju mycket motstånd i ditt feministiska engagemang och i din religionskritik. Så om ni tre vill tala kort om era intryck av, eller er upplevelse av den religionsdebatt som pågår och det bemötande ni får. Ska jag börja? Lena kanske vill börja. Ska jag börja? Ja. Ja, jag tycker att det är... Media förhållande till religion är ganska oreflekterat, tycker jag. Så där, alltså mediakåren som generell grupp. Det jag hör från Studio 1 och sådana läser morgontidningar. Man är försiktig. Man i synnerhet, man är lite fortfarande lite respektfull och fylld av vördnad. Och särskilt kanske när det gäller islam. Ja, judendom också. Fast det betraktas sällan som en religion i det fallet. Men, och jag skulle också efterlysa, jag skulle vilja att man någon gång, till exempel när man frågar om, pratar om halalslakt eller liknande, att man faktiskt ställer en fråga på alltså som handlar om varför man ska hålla på med något som är så, varför man ska hålla på med det så där från rationell grund. Det kanske beror på att jag inte bryr mig om djur, som jag då svänger nu från det jag sa förut. Jag bryr mig om människor och inte djur särskilt mycket. Eller rättare sagt, det är väl halal som inte är så bra för djuren, va? Så att jag bryr mig om djur, visar det sig. Nej, men alltså att man ställer frågan, men varför är det här, eller det behöver inte vara halal slakt, det kan vara vad som helst. Men varför ska man bry sig om det här då? Bara för att det står i er bok. Alltså man går ner liksom djupare och inte tycker att man stöter sig med de religiösa. Struntar i om man stöter sig med dem. Det görs aldrig, utan det är som självklart att det finns en slags religiös dogm inom journalistiken att det där får vi inte fråga om, det där får vi inte tänka, det där håller vi för ögonen för, så finns det inte. Så jag tycker det är ganska beklämmande. Vad säger Åke? Ja, jag tror att jag har i det stora hela samma syn på de här frågorna som Lena. Mitt intryck efter att arbeta ganska länge både i radio och tv är väl att det finns någon slags, ska vi säga, respekt för religiösa värden och för företrädare för religionen. Det tar sig bland annat i uttrycket att man inte ifrågasätter kvantiteten religiösa program i radio. En kvantitet som jag tycker är ganska överväldigande. Och kvaliteten kommer man naturligtvis av uppenbara skäl aldrig in på. Utan det är kvantiteten som inte är föremål för diskussion. Det är självklart att radion till exempel ska sända ett stort antal gudstjänster och ett stort antal andra program med religiös anstrykning. Medan utrymmet för en ateistisk eller agnostisk ståndpunkt är mycket mer begränsad. Och det tror jag sammanhänger med denna respekt man känner för religionens företrädare och som har sin
bas i decennier tillbaka i det svenska samhällets utveckling. Det är jag ganska övertygad om. Sen har ju på allra senaste tiden, senaste åren, det här problemet om religionens inflytande i medievärlden ställts på sin spets genom islamismen. Och där tycker jag vågar säga att jag skäms rätt mycket själv, därför att jag känner hur jag själv anpassar mig, anpassat mig som journalist till en räddhågad attityd i förhållande till islamismen. Du hade till exempel ett program jag gjorde, tv-program, varit väldigt naturligt för mig att visa de här karikatyrerna av Mohammed. För att vi kom att tala om dem i ett studiosamtal. Och det hade egentligen varit självklart att visa, det här var i början av debatten om de här sakerna. Det hade varit självklart att ta fram dem, det är det här vi talar om. Och där fungerade någon slags självcensur. Jag var rädd. Jag gjorde det inte. Och det är ett uttryck för hur jag tror att väldigt många journalister idag fungerar i relation till islamismen. Vi är rädda, vi vågar inte riktigt, det är farligt. Får jag säga, det här är ju ett oerhört intressant ämne som vi ska tala en del om nu, islamismen. Men innan Sara får ordet, för du har mycket att säga om det vet jag, så vill jag bara skjuta in en kort fråga till er som har att göra med det här med medias förhållande till den här debatten. När den här boken personligt kom ut så har den då recenserats på lite olika ställen i Svenska Dagbladet, mycket positiv recension. Men den fick en speciell recension i en lokaltidning, väldigt, väldigt kritisk recension av Dag Sandahl, som är en välkänd kvinnoprästmotståndare inom Svenska kyrkan. Och det var naturligtvis inte särskilt konstigt att den kritiserades, alltså i negativ mening, av honom. Men jag gjorde då reflektionen. Om det skulle komma ut en bok med, säg, invandrarporträtt, ett antal invandrare berättar om hur det är att leva i Sverige, skulle redaktionen då ge den boken att recenseras till en politiskt aktiv sverigedemokrat? Nej, det skulle de sannolikt inte. Min fråga till er, hur kommer det sig att man så att säga tycker det är fullständigt legitimt att ge en bok om icke-tro till en mycket aktiv kristet konservativ präst, men inte en bok om invandring att recenseras av en politiskt aktiv sverigedemokrat? Varför har man dubbla agendor? Eller är det kanske inte dubbla agendor? Är det feltolkat? Vi anses inte skyddsvärda på det sättet, alltså utsatta på samma sätt. De anser att vi lever i högönsklig välmåga, vilket inte de där invandrarna skulle anses göra. Det finns inget hot mot oss. Vad säger Åke? Det var en liten lokaltidning. Ja. Ja, jag tycker det skulle vara mer anmärkningsvärt om det hade hänt flera gånger. Det fanns flera exempel på det om det var större medier. Mm. Okay. Nåväl, vi går tillbaka till huvudfåran, Sara. Just det, Sara. Precis. Jo, jag är helt enkelt intresserad av hur du har upplevt bemötandet i svenska medier, bemötandet av ditt engagemang mot hedersvåld och din kritik av islam i det här sammanhanget. Mm. Jag har blivit trött på ordet eller meningen att vi har religionsfriheten i Sverige. Och då menar jag att det har tjatat i flera år, att det borde ju ändras till trofriheten. För den religionsfriheten har ju utnyttjats i det svenska samhället eller i västvärlden överhuvudtaget. Att man har rätt att ge rabatt åt våra rättigheter för att det är en religion som bestämmer och det är religionsfriheten som låter det här förtrycket. Jag tycker inte att det är bara rädslan, utan det är faktiskt kulturrelativistiska perspektivet. Att man tar hänsyn till kulturen och religionen även när den kommer i konflikt med mänskliga rättigheter. Att man ser med tredje världen som mindre värda. Det är min värld. Då är det rasistiskt också, tycker jag. För att när man
talar om till exempel barnäktenskap som sker i Sverige. Det är lagligt i Iran. När man talar om tvångsäktenskap på 30-åringar till exempel. När man talar om religiösa friskolor och särskilt islamiska friskolor som får näring från Saudiarabien, från Iran för att sprägla politisk islams rörelse ännu mer i västvärlden. När man talar om slöja för barn till exempel. Jag har ju fått svar från Mona Sahlin när hon var minister, till Budström, till alla möjliga, att vi har religionsfriheten. Där tycker jag att vi har mycket att göra för att kunna ändra på det här, för religionsfriheten utnyttjas. Religionsfriheten ska inte betyda att det begränsar min frihet som individ, att man utnyttjar även demokratin. Vad betyder demokratin då? Demokratin ska inte vara demokratisk mot en del och odemokratisk mot andra. Jag brukar ju säga att jag har ju efternamn Mohammed. Om jag inte får samma jobb som dig och med samma utbildning, det är rasistiskt mot mig. Men om ni låter mig att inte låta mitt barn gå till simhallen och simma som alla andra, då är det rasistiskt mot mitt barn. Så, och det där fegheten hos svenskar, man kan sitta vid köksbordet och snacka mycket skit om de där invandrarna, men man vågar inte att ifrågasätta det och ta den diskussionen och röra vid den känsliga frågan som du nämnde. Och det märker jag, effekten man ser ju i media, och det är ju effekt tillbaka till samhället. Du menar att det är en slags hänsynslös tolerans? Exakt, ja. Jag tror det är Pernilla Ois som har myntat det begreppet, men det är rätt talande. Ja, jag skulle faktiskt vilja knyta an till det och fråga samtliga i panelen hur ni ser på toleransbegreppet som är så på modet i debatten just nu. Alltså, är det så, har det någon relevans i en debatt om livsåskådningsfrågor att tala om tolerans, och vad betyder det i så fall? Kai kanske vill börja. Ja, jag lärde mig i mitten av 60-talet att verkligen ha... förstå att det där ordet tolerans är ett av de farligaste orden i vår västvärld. Och det var när jag mötte i Düsseldorf en tysk professor som var svart som natten från Kamerun, och som talade om för mig: använd aldrig ordet tolerans. Ja? Det är inte därför jag har kunnat studera här och bli professor. Tolerans betyder likgiltighet. När jag hör det här i västvärlden, då betyder det likgiltighet för det vi verkligen vill säga och vi vill diskutera. Och det var första gången det gick upp för mig att det här vackra ordet tolerans har väldiga, väldiga faror, och att vi i västvärlden med våra fina värderingar och Martin använder det på ett sätt som är en slags likgiltighet, att inte ta problemen vid hornen och verkligen diskutera det med de människorna som utsätts för olika sätt av diskriminering eller tolerans. Jag tycker att Saras beskrivning är väldigt, väldigt bra där också. Att jag tror att här i landet, men i västvärlden, vi tror att vi är så toleranta om vi tillåter alla de här olika åsikterna och förbuden som kommer från extrema grupper av de som har som finns i landet. Ja. Och det är, tror jag, en av de farligaste sakerna, för det betyder också en lättja, en tankelättja. Så det är min inställning till ordet tolerant. Tolerans. Jag tror att vi måste vara väldigt, väldigt... Vi har andra goda ord, jag säger, för att visa vad vi menar. Respekt och samtalsmöjligheter och försöka gå in på en ordentlig dialog. Ja. Jag ger ordet vidare till Lena. Jag ber dig också reflektera då kring vad som skulle kunna vara en god användning av detta ord. Eller vad man egentligen vill åt när man talar om respekt, som Kaja är inne på. Finns det någon slags respekt som man bör visa religiösa åskådningar som inte visas idag? Ja, jag är inte lika skeptisk till ordet tolerans eftersom jag tycker att det har en plats. Men inte i den meningen vi ger det. Idag som vi använder det istället för när vi menar egentligen att uppmana till att bejaka, så pratar vi om tolerans, alltså att tycka mycket om något främmande eller något som inte är som delar mina värderingar eller så.
Men jag tycker man ska använda ordet tolerans när det är tolerans man menar, nämligen någonting man inte tycker särskilt bra om, men man tolererar därför att i ett fritt samhälle måste olika yttringar få finnas och man får stå ut med det. Man får stå ut med att det finns sånt man inte gillar. Och det är tumultartat i ett öppet samhälle. Så på det sättet tycker jag vi kan behålla ordet. Och sen inte heller i den här nedlåtande diskussionen som Sara är inne på, att det här nedlåteriet mot tredje världen, inte heller tvinga på bejakelse av allting bara för att det är främmande. För tycker man inte att det är bra, så tycker man inte att det är bra. Gillar man det inte, så gör man inte det. Man kan ju försöka jobba på det om det är något man skulle önska att man kunde gilla. Men tolerans kan ju räcka bra, så kan man låta... Alltså, i vissa saker kan man vara likgiltig inför. Det är ju inget fel att vara likgiltig om... bara man låter andra få leva som de vill och det inte skadar någon. Men jag tycker nog att det är lite svårare det här än vad du säger, Sara. Alltså att det är inte jätteenkelt att gå in och bara säga här gör vi så här, förbjud, ni får absolut inte det och det. Det är inte självklart att det är rasism att låta människor i någon mening bevara sin kultur, även om jag då tycker att, alltså jag är universalist och etnocentriker och sådär, så jag tycker de västerländska värdena är eftersträvansvärda, upplysningsvärdena i västerlandet. Men det är inte jätteenkelt det där, tycker jag. Och jag brukar tänka, hur skulle det vara om jag behövde flytta någonstans, så skulle jag önska att jag då fick slippa anamma vissa sedvänjor. Och jag tänker mig väl att då tänker de likadant som har kommit hit. Vad säger Rickard om det här? Ja, jag satt och funderade på det här. Jag tycker tolerans är ju ett sånt där ord som är, det är liksom ett positivt värdeladdat ord som kan dölja både feghet och förakt egentligen. För att implicit tror jag att ofta när man säger att man tolererar något beteende, till exempel när jag tolererar att mina barn spelar högt på stereon eller inte diskar, så implicit tycker jag inte om att de gör det. Annars skulle det inte vara en issue överhuvudtaget. Så det är en aspekt på det. Den andra är som sagt att man döljer sig under kanske en feghet. För frågan är vem betalar kalaset, så att säga. Om jag tolererar att barn i vissa religioner blir misshandlade, så är frågan om jag har det mandatet att vara tolerant för dessa barns, i dessa barns ställe. Det är på något sätt collateral damage som ställer till problemet. Och sen finns ju förstås den här kulturrelativismen som gör att det är väldigt farligt att säga att liksom att vissa kulturyttringar inte är okej här. Men jag vet inte hur man ska hantera det utan att säga att vissa kulturyttringar är inte okej här. Jag tror man måste kanske säga det då. Du anser att det är så? Jag menar att det finns ju kannibaler och det finns alla möjliga saker som vi tror, någonstans måste man ju dra en gräns att vi tycker inte att det är okej. PC, är det svårt att dra den här toleransgränsen, tycker du? Ja, jag tycker att det kan vara svårt. Va? Därför att det är väl som Rickard sa, att tolerans är ett sånt där honnörsbegrepp. Och det finns ju ett antal såna här honnörsbegrepp som liksom åker runt i debatten och som folk tar för självklara. Men om man frågar dem vad de egentligen menar, så brukar de bli förbannade. Men nej, jag tror att man egentligen måste gå ner på konkreta exempel och säga det där. Okej, det där kan jag då tolerera för att det orsakar inte någon större skada annat än att jag kanske blir sur eller något sånt. Va? Men när det gäller vissa beteenden eller kulturella särdrag, så jag tycker vi måste hävda det vad man kan kalla för det liberala samhällets centrala mänskliga rättigheter. Det är det handlar om till slut. Alltså. Och
det ska man försvara, även om man då kan råka in i lägen där man blir kallad för rasist eller någonting annat. Men det får man nog fasen ta, alltså. Även om det inte är enkelt. Får jag bara säga att alldeles snart så släpper vi gärna in er i publiken. Så fundera på om ni har någon fråga. Och vi har en mikrofon här framme. Och som Knut kanske kan gå runt med sen. Men först Åke och sen Sara. Alltså Åke, vad är din syn på det här tolerans? Den här toleransfrågan. Att den är komplicerad. Ja, för det första är det ju så att i varje samhälle så är det ju konstaterat att det finns vissa beteenden som man definitivt inte tolererar. Brott till exempel i Sverige har vi en lagbok som säger att vi får inte mörda, inte stjäla och så vidare. Så där är det i vissa sammanhang utomordentligt lätt att säga vilken typ av beteenden som man accepterar respektive inte accepterar, eller tolererar respektive inte tolererar. När man kommer in på åsiktsbildning, opinionsbildning, så blir problemet mycket mer komplicerat, helt naturligt. Jag har svårt för begreppet tolerans som jag ska applicera det på vissa oliktänkande. Jag har svårt att säga att jag tolererar uppfattningen att världen skapades för 6000 år sedan, kreationismen till exempel. Tolererar jag den uppfattningen? Jag tolererar. Jag vill inte olaglig förklara den. Jag vill inte förfölja dem som säger så. Men däremot vill jag använda den kraft jag eventuellt har till att bekämpa den typen av föreställningar. Bekämpa dem. Och jag har ingenting emot att kränka de människor som har de föreställningarna. Heller om jag tror att jag kan nå goda syften med det. Minska den religiösa makten möjligen i samhället. Det skulle jag gärna göra. Så det vi har svårt att tolerera. Men allt det här blir väldigt suddigt. Jag är ledsen. Mm. Just det här med kreationismen är ju aktuellt nu när Kristdemokraterna har en kreationist som första namn till EU-parlamentet. Så det är klart att det är väl ingen som vill förbjuda det. Men man kan väl möjligen frågasätta hur lämpligt det är. Åtminstone kan man framföra den ståndpunkten i den allmänna debatten. Nej, men det är väl ingen som det vill vi inte förbjuda. Nej, det är klart. Nej. Inte förbjuda, nej. Men gärna småkränka sådär. Nej, men Lena, det är självklart inte. Nej. Man får tro vad man vill. Låt oss se, finns det någon som har en fråga möjligen i publiken? Det gör det. Och vi har en... En Sara. Ja, som förlåt det. Sara, du ja. Skulle få säga något först. Ja, jag tänkte att man kan ju kolla på vad är det som man tolererar. Är det 21 mars som iranier firar nyår och gärna spelar musik sent på kvällen när det är en tisdag? Det skulle jag vilja uppskatta om svenskarna skulle tolerera det. Eller de Gävleborna som jag bodde i Gävle första mina 2 år. Jag gick till bussen och det fanns ju massor med platser. Jag gick till den platsen, bredvid den platsen som fanns någon människa där i bussen. Och jag uppskattar att de har tolererat mig. För mig var det att integrera mig snabbare i Sverige. Men nu tänker jag tillbaka. Jag skulle inte vilja ha någon människa bredvid mig när jag har jobbat hela dagen. Och vill jag gärna vara i fred. Och jag menar att det beror på vad man tittar och vad man tolererar. Om det är... Alltså, jag tänker så här. Jag vill ju säga att under mina 15 år i Sverige har jag träffat... Alltså, eller hört, lyssnat på tusentals utsatta kvinnor och tjejer och även killar som är trött på den här toleransen. Vi är inte tacksamma för den toleransen som låter oss att bli kränkt, att bli orättvisor. Inte bara attityden utan rent lagligt. Invandrare flickor fick gifta sig när de var 15. 2005 lyckades vi ändra till 18 år. Nu finns det dispens för det.
En dummare i Tyskland till exempel skriver i dummen när kvinnan hade skilt sig. Hon borde ju förstå sin religion och kultur och inte skilja sig. Så att det blir ju enorm och rent lagligt även i västvärlden. Islamiska organisationer har ju försökt för att kunna driva sharia lagar i Sverige. De har försökt i Kanada. De försökte med socialdemokraterna här. Men tack och lov majoriteten tackade nej för. Mahmoud Al-Debi som är en stort ansikte i media. Han har ju kämpat och kämpar säkert vidare. Så det beror ju på vad är det som vi försöker tolerera. Och det är inte enklare än att man sätter globala mänskliga rättigheter för individer. Mänskliga rättigheter är globala och det ska vara globala oavsett härkomst eller oavsett religiös eller etnisk bakgrund. Okej. Okay. Nu ska vi se. Du hade en fråga. Ja, du sa att man får tro vad man vill. Och det stämmer väl i och för sig. Men ska man som representant för samhället få tro vad man vill? Alltså, är man lämplig att vara representant för samhället om man... Alltså, frågan från publiken är att det är klart man får tro vad man vill i och för sig, men är man lämplig representant för samhället om man tror vad man vill? Vad säger panelen? Du menar Ella Bolin då? Hon är representant för KD. Så att det får väl de avgöra, tycker jag. Jo, men är det lämpligt att... Vi från Sverige skickar en representant till ett internationellt samfund om man har en sån inställning. Jag är uttaget tveksam till att alla de som är religiösa, är de lämpliga att överhuvudtaget sitta i en beslutande funktion i samhället? Ja, men då tror vi på spöken. Ja, hur lämplig är man då att... Men man har ju rätt att starta ett parti och gå samman. Det är sådana rättigheter vi måste värna ändå. Ja, jag bara ska få tro vad man vill, men är man lämplig som representant? Ja, det bedömer ju röstarna, väljarna. Det är väl det som är poängen med demokrati kanske. Men låt panelen svara. Vad säger ni andra? Så länge det inte är förbjudet att ha den åsikten som hon har och hon också yttrar det i sitt parti för sina väljare, så kan ju i en demokrati som i Sverige är en rättsstat inte förbjuda en sån person att bli vald. Vare sig till kommunen eller till riksdagen eller till EU-parlamentet. Hur? Om hon hade yttrat en opinion, en åsikt som är förbjuden enligt svensk lag, det vore ju något annat. Du kan säga att det är olämpligt och vi kan gå in i en politisk diskussion och säga den där personen ska vi absolut inte skicka till EU. Men det är ju den öppna diskussionen, politiska debatten. Ja, man brukar ju säga att man ska inte blanda ihop, eller vi tycker inte att man ska blanda ihop religion och politik, men det är ju enkelt att säga naturligtvis. Men jag tror inte det finns någon riktig lösning på det här, för att demokratin har en del avigsidor och det här skulle möjligen kunna vara en av dem då. Men riskerna är så mycket större om man skulle införa förbud för vissa människor som hyser en viss religiös åsikt att vara representanter i Europarådet eller något sånt där. Det skulle bara inte fungera. Utan jag tror att vi får lita till det demokratiska valsystemet. Och sen så får vi då bemöta de här åsikterna. Försöka bemöta dem offentligt på olika sätt. Och jag tror inte det finns någon annan lösning på det. Bara en kort kommentar. Det är ju intressant att faktiskt vissa europeiska länder tillämpar just trosförbud. Till exempel, rätta mig om jag fel, Kai, men i Österrike är det förbjudet att tro att förintelsen inte ägt rum, till exempel. Väl? I Tyskland också, men det är ju historiskt förklarbart. Alltså, ja, tro får man göra, men man får inte publicera det. Man får inte säga det. Finns det offentligt andra, i alla fall? För det kan man ju säga är en slags brist på kunskap också. Finns det annat man inte får vara okunnig om? Eller? Mm. Nej, det är det. Det är en special grej. Åke, vill du komma säga någonting om det också? Där kan man säga att jag instämmer i det mesta som är sagt i panelen just på den här punkten. Det är klart att det kan ibland skickas ut politiker i världen som vi tycker har oanständiga eller dumma, felaktiga, vidskepliga uppfattningar och åsikter, att de företräder någonting ont egentligen. Men då får man bekämpa det i den demokratiska debatten här hemma. Kränka de här.
Fler frågor från publiken. Nu ska vi se. Ja, där bak och sen. Ja. Jag har en fråga. Jag själv har suttit i Auschwitz. Och apropå förintelsen. Att det kunde hända i Tyskland, det är bara två generationer tillbaka, att man kunde mörda kvinnor, barn och gamla. Så vem kan bestämma att en annan människa ska dö? Så det är mycket lätt att det skulle hända att när man har passerat den gränsen så vet man inte vem som ska bestämma. Och den människan kanske vill leva. Och de flesta som lever, de var redan dömda. Så därför är det så farligt, tycker jag, att bestämma för en annan människa när hon ska dö. Kan du upprepa frågan? Det var svårt att höra. Damen säger att jag tror att jag förstår dig rätt. Om jag förstår dig rätt så menar du det här med aktiv dödshjälp. Att det är farligt att säga att någon annan ska bestämma när en människa ska dö. Och du gör en koppling till förintelsen. Ja, så tanken är ju att det är den personen själv som är på väg att dö som ska bestämma det här. Det är inte vi andra som ska bestämma. Det är den centrala tanken i det här. Men jag kan förstå att mot bakgrund av det som hände i Tyskland och där man ju, eutanasi är ju ett lurigt begrepp, för att nazisterna använde begreppet eutanasi i, det var ju mord, va? Massmord, medan vi använder det i en annan betydelse. Så att det här, det är känslomässigt svårt att hantera, men jag vill påstå att det centrala för mig i dödshjälpdebatten, det är att det är den varje människa själv som har rätt att fatta beslut om sitt eget liv och sin egen död. Vi hade en fråga här framme, Knut. Herr Larsson. Det kommer en mikrofon här. Där. Ja. Håll den nära, ganska nära. Men jag skulle ta upp frågan om juridikens roll i det här sammanhanget i anslutning till ett mycket bekant och för några år sedan omdebatterat mål mot en pastor som uttalade sig på ett sådant sätt som ledde till olika rättegångar och som slutade i HD. Och då kommer jag ihåg vad HD:s ordförande uttalade. Ja, det är klart att han verkade missnöjd med att Sverige inte gjorde någonting åt det här. Det kunde man förstå. Men vad man också lade märke till, det var detta att han sa att den här domen, om vi skulle fälla pastorn, den skulle inte hålla sig nere i Europa. Det är ett problem alltså. Och då skulle jag vilja fråga panelen, hur ser ni på detta? Frågan gäller alltså Åke Green-målet, där man friade honom för att man gjorde bedömningen att Europadomstolen skulle fria honom i alla fall och man visste att det skulle överklagas om han fälldes i Sverige. Vilket möjligen är ett märkligt resonemang, för i Sverige gäller väl ändå svensk lag. Men PC. Ja, nej, jag tyckte jag reagerade också väldigt på när det där hände. Va? Och det svensk lag ska gälla i Sverige. Sen om han blir friad i Europadomstolen, det är en annan sak. Va? Det kan vi möjligen beklaga då. Att Europadomstolen fortfarande har en annan syn på att man kan göra kränkande uttalande från predikstolar som vi inte har i Sverige. Men jag tycker det skulle ha fått sin gång att fälla honom i Sverige, så får man se vad Europadomstolen sen gör. Någon annan som vill kommentera panelen? Kai? Jag har fått intrycket, nu är inte jag jurist och det här fallet vet jag inte mycket om, men jag har fått intrycket av att man i Sverige, kanske andra nationer också, ofta använder EU eller EU-domstolen till att fatta ett beslut som man egentligen vill fatta men inte vill riktigt ta ansvar för. Det, ofta i många saker. Det minsta lilla var att det här med brevlådorna som nu ska sitta nere, att det är EUs fel, och det är ju faktiskt något helt annat. Det är ju posten som har bestämt det är en arbetsrättsfråga. Jag är inte så säker på att det är rätta argumentet. En svensk domstol ska döma efter svenska lagar. Och inte vifta med annars kommer EU och Europadomstolen. Jag tycker jag har sett det i väldigt många fall. Små fall och stora fall. Större. Jag tycker att, jag vet inte om du var intresserad av vad vi tyckte om målet, men jag kan ju svara ändå. Hur ni anser att det i fortsättningen bör vara, var det tolerabelt det som skedde så att säga. Att man vet sig för stämningar i Europa och inte står på det sätt som nu
Ja, jag tycker det var fel. Men jag tycker att han ska... Men det var ju inte heller självklart att de skulle fälla honom. Så jag tycker inte det var... Jag tycker det var bra på... Är det inte bra att man faktiskt... Visserligen citerar han inte Bibeln, men han parafraserade Bibeln. Och är det inte bra att vi får höra vad det står i det här omhuldade Nya Testamentet? Problemet var att han inte citerade Bibeln. Nej, utan han hittade på egna saker. Han parafraserar Bibeln. Paulus säger ju något snarlikt. Ja. Och det tycker jag är... Dels så, det är inte för att det är en predikan som det ska vara extra skydd, men jag tycker det är, Nya Testamentet framhålls ju som så oerhört människovänligt. Så det tycker jag är, dels så måste yttrandefriheten vara så vidsträckt som möjligt, även om det gör ont ibland. Och sen så fick vi veta hur tongångarna går i hans pingstkyrka. Det tycker jag är en poäng. Vi har en fråga till Knut. Jaha, nu ska vi se. All right. Vi har en fråga framför dig också sen, Knut. Men vi börjar där bak, ja. Det här med att fatta av etiska skäl. Alltså, det kan ju vara så att man får ta ett beslut för en människa som har legat medvetslös flera år. Som inte själv kan ta beslutet. Det är ju väldigt besvärligt, både etiskt och moraliskt och allting sånt. Jag vet, för några år sedan, då tog vi ju jag då, eller min familj, ett beslut om en numera hjärndöd anhörig, eller som en anhörig som var hjärndöd, och det var ett rent helsike, kan jag säga. Det var inte roligt. Så det är väldigt svårt det där, alltså. Ska vi släppa den frågan kanske till Rickard och PC, två medicinare i panelen här. Det är ingen tvekan om att det där är synnerligen komplicerade frågor, och så länge det är så att man kan, vederbörande själv kan ge uttryck för sin vilja, så är det en sak, och det är ju trots allt det vanligaste. I det här fallet kunde den inte. Nej, jag förstår, men jag säger att det är en kanske stor, det finns ett problem som handlar om uppström, som det här som handlar om att personer som ger uttryck för sin vilja inte respekteras för sin vilja, om den inte är att till varje pris överleva så länge som möjligt. När det kommer till den här andra situationen har jag personligen väldigt liten erfarenhet av det. Det är ju vanligare inom intensivvård och så vidare. Ja. Och jag vet inte att jag egentligen kan uttala mig mer än att hålla med dig om att det är synnerligen komplicerat. För det här som vi diskuterade, det fick man ju tolka då att, så att jag nästan kunde säga att han hade velat det, men det fanns ju liksom inget sånt här. Vi var tvungna att avsluta det. Det var ett helsike. Jag tycker inte alls att det är roligt. Ja, för det första så undrar jag om det här, om vi pratar om hjärndöd, för att då ligger man i respirator. Ja. Och då har man rätt att stänga av respiratorn om det är meningslöst att fortsätta respiratorbehandlingen. Det är tillåtet besvärligt att göra. Jaha. Men det var väldigt besvärligt i alla fall, för det var inte ett dugg roligt. Men det är klart, det är jättesvårt det här. Va? Men det finns alltså vissa möjligheter att man säger att det är meningslöst att fortsätta en viss behandling. Ja. Då kan man avsluta den på medicinska grunder. Ja. Och utan att veta vad den här personen eventuellt har tyckt innan han eller hon blir medvetslös. Ja. Men det här kommer in på ett annat spår som jag vet inte... Alltså med livstestamenten som jag tycker att man har försummat. Och det är återigen det här pappret som Hägglund har lagt i byrålådan. Att där finns också skrivelser om hur man, att man vill försöka lösa det här med livstestamenten. Att de ska få en juridisk giltighet, vilket de inte har i Sverige idag. Det vill säga att man kan på ett papper skriva ner hur man vill ha det om man skulle komma i den här situationen som du berättar om. Och det är väldigt mycket bättre för de anhöriga om de vet vad den sjuke själv ville. Den här personen... Jag vill hinna med ett par publikfrågor till. Okay. Knut, det finns ett par rader framför dig, en fråga. Om du viftar med... Ja, just det, bra. Jag heter Nils-Erik Sandberg, jag var tidigare ledarskribent i Dagens Nyheter och skrivit rätt mycket om sådana här saker. Får jag bara gå tillbaka ett ögonblick till det här fallet med den här pingstpastorn Gren. Det är naturligtvis intressant från juridisk synpunkt om sådana uttalanden ska tolereras just därför att de kommer från en predikstol. Och det var väldigt intressant att se förslag till en lagstiftning som skulle begränsa sådant. Men
Det finns en annan aspekt på det här. Den här pastorn höll sig till Nya testamentet. Och det var illa nog. Hade han gått till tredje Mosebok hade det varit ännu värre. För då står det att den som övar homosexuella handlingar ska avrättas. Nu var det ett antal personer i den här frågan som var mycket högljutt tysta. Det var biskoparna. De kunde ha ställt sig upp och sagt att det finns sådant i den här bibeln som vi nu hyllar, som innehåller oerhört grov, kallar det hets eller kränkning mot olika grupper. Och oerhört grovt fördömande av en rad fullständigt rimliga mänskliga beteenden. Och då frågan, ska vi använda den här bibeln eller? Och då kanske några som börjar, biskop C som en före biskop, KGB, eller nej, KGH, Kogama. Att vi måste betrakta mycket av det som står i bibeln som metaforer. Det var hans sätt att försöka krångla sig undan ett antal svåra situationer. Nu är det så, om biskopen hade försökt lära sig lite semantik och lite modern logik, så skulle han upptäckt att hur vet vi att något är en metafor? Jo, vi vet att det finns en betydelse bakom metaforen. Det är därför den som fungerar som metafor. Men den fungerar som metafor bara om vi känner till betydelsen bakom. Och därför kan man inte smita i bort, komma bortförklara ett antal saker i Bibeln med att de är metaforer. Vad säger panelen om detta? Det är riktigt. PC? Ja, men alltså det här är ju ständigt, så fort man ska diskutera religion med så kallade moderna kristna och man säger att trosbekännelsen säger si och så säger de, ja men det är bara symboliskt, det behöver vi inte alls ta på allvar, på konkret, utan det betyder egentligen någonting annat. Och det här är ju en variant på det, men jag tycker att det finns två diskussioner när det gäller pastor Gren. Det ena var att han sa saker som inte står i Bibeln som var kränkande. Och där tycker jag det är självklart att han skulle ha fällts för det. Sen den andra diskussionen är, får man läsa högt ur Bibeln det som står i Bibeln utan att bli fälld? Va? Det är en annan diskussion och den är alltså väldigt svår, tror jag, att hitta någon lösning på. Därför att det skulle bli ett satans liv alltså. Om man förbjöd högläsning ur vissa delar av Bibeln, så det har jag ingen lösning på. Eller herrans liv. Är det någon mer som vill säga något om just detta? Vi ska snart avrunda. Varsågod. Jag tycker det är en bra fråga. Ska vi använda den här Bibeln? Ja, alltså det visst. Nu har det ju framförts tal i Holland om att Geert Wilders, som är en mycket kontroversiell parlamentariker, vill att man ska förbjuda Koranen, och det är ju överdrivet, men det reser åtminstone frågan om de här böckernas innehåll, alltså hur kan man som upplyst utbildad person ansluta sig till de här till de här lärorna med hela paketet? Det är ju så konstigt att man bara kan blunda för det här. Det var Guds röst. Jättekonstigt. Ja. Sara? Jag tänkte säga också att jag tror kanske det är även religiös attityd inom rättsväsendet att man försöker att tolerera, och man får ju kränka lite istället för att skylla på EU och att där skulle han bli fri i alla fall. Så jag tror också att det kan finnas en synvinkel där med synen på kränkande uttalande från en religiös. Okej, hörni, klockan går. Vi måste alldeles strax avrunda. Jag vill ställa en sista fråga till var och en av er, och jag vill att ni svarar väldigt kort på det. Nästan ja eller nej, men okej, lite till. Och det är så att vi har ju pratat om att det kan finnas fördelar med att ha en tro, tröst, att genomlida kriser. Och vi har också talat om en del nackdelar av religionen. Så min fråga är helt enkelt, om man tittar på summan av det positiva och det negativa,
vore världen bättre utan religion eller inte? Ja eller nej? Vore världen bättre utan religion? Ja eller nej? Om Kai börjar svara på det så går vi hela raden. Möjligen ska man få tveka här. Ja, man får säga vet ej också. Det är alldeles riktigt. Man får kryssa alltså. Ja. Jag tror att världen skulle vara bättre om religion inte användes som maktmedel. Mm. Okej, okay, Kai. Och Lena? Det beror på vad man ersätter den med. Okej, okay. Okej. Okay. Mm. Om man ersätter den med minskad vidskepelse och mer kunnighet och sanningssökande så tror jag det blir en bättre värld. Sara? Samma som Kajsa. Utan religiös makt skulle världen se ut mycket bättre med det lidande som vi ser på grund av religionförtryck. Mm. Och vad säger Rickard? Jag håller med föregående talare. Ja, jag har ingen nytt att tillägga. Hörrni, stort tack för att ni har deltagit i det här samtalet och stort tack till publiken för att ni kom. Det är vi väldigt glada för.